Ja, välkomna ska ni vara till Radio Gotlands första sändning det här decenniet. Vi skriver i fortsättningen 1980. I den här första sändningen för året så kommer ni att få höra mycket sång, nämligen den gotländska kören Allmänna sången. Och så kommer vi att fortsätta att presentera våra gotländska idrottsfavoriter. Idag får vi träffa två friidrottare, nämligen Maj-Britt Söderstrand och Lilladis Gustafsson. Och så väder och nyheter. Sista dagen 1979, igår alltså, kommer vi nog att minnas som att det var då vintern började. Snö, snö, snö. Enligt meteorologerna så har det fallit cirka 10 cm snö här i Visby och eventuellt så är det mer snö på gång. Hörde ni att åskan mullrade igår? Det kom en knall på eftermiddagen och det anses faktiskt som väldigt ovanligt att det åskar så här års. Kanske ville vedergudarna skjuta bort det gamla decenniet. Vädret, det blir så här inför morgondagen. Måttlig nordlig vind, molnigt och en del snöbyar. Under kvällen lättande molntäcke, 2-5 minusgrader. Och nu ifrån ikväll så kommer det också att bli kallare. Om man tittar 5 dygn framåt så säger den perioden att medeltemperaturen kommer att bli under eller mycket under det normala. 1979 års sista dag skulle väl firas ordentligt, trodde man. Vi gick ju in i ett nytt decennie. Men från polisen säger man att den här nyårsafton var den lugnaste på hela 70-talet. Faktiskt lugnare än en vanlig lördagkväll. Och varför det var så här lugnt, det kunde man inte svara på. Trots det hala väglaget så har det inte rapporterats några halkolyckor. Trafiken till och från ön, den har fungerat utan några som helst problem. Som sagt var, ett nytt decennium har börjat. Vad minns man nu ifrån 70-talet och hur kommer det här nya decenniet att bli? Jag tog bandspelaren och gick ut i ett ganska folktomt Visby. Ja, och det... Det har hänt oss himla ja, mycket det på 70-talet. Vad har det hänt för någonting då? Ja, vi kom tillsammans och... Nej, byggt hus. Jag byggt hus. Har vi. Och barn har vi. 2 barn på 70-talet. Vad har ni förväntningar utav det här nya decenniet nu, 80-talet som vi har gått in i? Ja, förväntningar. Jag vet inte om man har så stora förväntningar. Det lär väl inte bli så 70-talet snarare bakåt en aning. Bistrare tider när det gäller... Ja, det tror jag faktiskt. Ja, som man har på rapporter och allt sånt där som, ja, som man läser om i tidningar och har på TV så verkar det gå framåt. Det verkar man gå bakåt tycker jag. Som det har varit i fortsättningen och sån här... Och fred i världen. Och det tror du på? Ja. Det är väl lite svagt på det. Du misströstar inför framtiden? Det ser ut som att det kan dra sig ihop till när som helst. Tycker jag. Detta är om man ska tro tidningar och sånt. Du vet att vi har gått in i ett nytt, att det var ett nytt år. Mm. Vad kommer du ihåg av 70-talet? Du är rätt liten. Ja. Jag föddes då, liksom. Började du skolan? Ja. Nu har vi gått in i 80-talet, 1980. Vad tror du om det då? Jag vet inte, det kommer bli massor av nytt. Vad då för någonting tror du? En robot och lite grej. Tycker du att det är otäckt? Nej, inte så hemskt. Tycker du att det är kul då, med robotar? Ja. När man ser på TV då så är det konstigt att man har robotarna som arbetar. Så du ska inte arbeta när du blir stor utan det får en robot göra? Ja. Jag tror att det blir dåligt 80-tal. Hur då menar du? Ja, ekonomiskt sett så blir det väl det. Mat och olja, det blir dyrt att leva överhuvudtaget. Tror jag och min fru i alla fall. Men när man har barn som växer upp så blir det hemskt kärvt tycker jag. Ja, men jag är 13 och 14 år. Början av 70-talet var väl något sån här skapligt. Men vi är ju uppväxte på 50-talet så att det tyckte vi att det var mycket bättre. En harmonisk värld och så vidare. Tror du på det? Nej. Inte så mycket bråk som det är just nu. Jag minns när jag flyttade hit precis när 70-talet var nytt. För 10 år sedan precis idag. Det
minns jag? Ja, så minns jag... Ja, det är väldigt mycket det. Skaffa familj och så. Har det varit ett bra decennium, tycker du? Ja, för mig personligen har det varit det. Det har varit. 80-talet nu då? Det blir nog ändra livsföring så småningom. Det tror jag nog. Hur fort det kommer att gå det vet jag inte, men att vi inte kan hålla på som vi gör nu, det är jag nog övertygad om. Ja, så lät några röster inför det här nya decenniet. På sportfronten har det varit mycket lugnt den här helgen. Nästan inga av våra idrottsutövare har varit i farten. Nämnas skall dock att Håkan Loob, den gotländska Färjestadspelaren numera, var bäst på plan när småkronorna spöade Tjeckoslovakien i söndags. Sverige vann med 10-4 och Håkan satte 4 mål. Det har varit en stor tennisturnering, staden mot landet, och där vann staden med 15 matcher mot 10. Bowling. Just nu pågår Pärlanträffen. Det är en tävling som startade i lördags och kommer att fortsätta fram till 13-dagen. Och ännu är det för tidigt att se någon segrare. Vi har kommit fram till programpunkten Idrottsfavoriterna. Tommy Wahlgren ska först säga några ord innan det är dags för dagens par i vår serie. Det är 2 friidrottare som ska presenteras. Och signaturen till serien är den här. Låt den inte få klämma, säger du stjärnan i det blå. Hej hej och gott nytt decennium. Och med från det gamla året, det gamla decenniet, har vi en uppmärksammad serie som heter Idrottsfavoriterna. Kommer ni ihåg den? Ja, nu var det bara 2 dagar sedan förra programmet gick, så det borde ni väl, även om det var i fjol. Idag ska vi höra berättas om 2 gotländska idrottspersoner som inte är aktiva idag. Men båda klart kvalificerade till att vara med bland de 18, för att nu bli lite litterära av sig. Vi har ju listat upp 9 manliga och 9 kvinnliga idrottsfavoriter ur nutid och dåtid för att ni lyssnare ska få välja just era favoriter. Ni har väl sett röstkupongen i annonserna i tidningen? Tänkte väl det. Ska vi då på nya året här inleda med Maj-Britt Söderstrand, och det är Lennart Krullis Johansson, ordförande i Gotlands idrottsförbund, som gör en presentation av denna duktiga idrottsflicka. Gotlands förnämsta löparflicka genom tiderna föddes för 53 år sedan. Visby IFs Maj-Britt Pettersson, numera Söderstrand. Det var på 40-talet som Maj-Britt slog igenom. Men inte som löparflicka utan i längdhopp. Vad som tände Maj-Britt på dåvarande maratondistansen var ett uppvisningslopp som ägde rum på Götavallen 1946 med dåvarande världsrekordsinnehaverskan Nora Anna Larsson i huvudrollen. Det fanns inga flickor som tävlade på den distansen på Gotland då. Men Maj-Britt ställde upp bara för att några andra skulle ha något att löpa mot. Och det här gjorde Maj-Britt så pass bra att hon blev anmäld till svenska mästerskapen i Eskilstuna samma år. Och där blev det en andra plats för gotländskan efter några andra. Maj-Britt fick tiden 2:21,08, vilket var den tredje bästa kvinnliga tiden i Sverige någonsin. Och hon blev bara slagen med knappa sekunden av några andra. Genom detta prövade Maj-Britt på också 400 meter. Och det var på Götavallen mot ett stafettlag. Ett stafettlag som spårade Maj-Britt till tiden 62:08, vilket då var en toppnotering i landet. Även 1947 ställde Maj-Britt upp i SM som då gick i Örebro. Och även här blev det silvermedalj efter några andra. Och sedan fick det räcka med långloppen för gotländska träning. Annars började Maj-Britt som sagt i längdhopp, där hon i sin första tävling nästan satte skräcken motståndare på Götavallen. Och det här marade till en fortsättning. Det blev rekord i ett tidigt skede och till rekordet ökade Maj-Britt sedan till fina 5:04. Ett rekord som stod sig i många år på Gotland. Och nämnas kan att nuvarande Gotlandsrekordet lyder på 5:64. En ökning bara med 60 cm på det här 35 åren som förflutit. Då det gällde sprinterdistansen kan nämnas att Maj-Britt som bäst noterade 10:02 på 80 meter och 12:06 på 100 meter. Sistnämnda notering kom i en DM-tävling i Forsund där Maj-Britt dock tjuvstartade 2 gånger och blev utesluten. Fick dock ställa upp på sidan om och vann tävlingen men missade DM-tecknet. Annars har det blivit ett 20-tal DM-tecken för Maj-Britts del. Inte bara i friidrott,
där också det med höjd ska räknas in, utan också i handboll. Där har det Maj-Britt till en av de starkaste korten i den gotländska handbollsporten. Då det gällde SM så ställde Maj-Britt alltså upp två, och här var det frågan om 800 meter med silvermedalj som resultat. Men Maj-Britt har också varit med i SM i längd, och här blev den sjätte placering som bästa resultat. Nämnas skall också att Maj-Britt en gång ställde upp i en tävling på Zinkensdamm i längd där 17 flickor deltog och där det främsta i landet var med. En tredje placering blev gotländskans belöning då. Utan tvekan måste Maj-Britt Söderstrand placeras in bland våra absolut bästa friidrottsflickor genom tiderna. Det var Krullis Johansson, Lennart enligt alla papper, som pratade om Maj-Britt Söderstrand. Och nu går vi över till herravdelningen och spanar in en av Gotlands fåtaliga olympier, Lilladis Gustafsson. Vi har hört en känd idrottsledare här tidigare, och vi ska höra en till i det här programmet. För vi har bett friidrottsledaren Einar Smith i Klintehamn att presentera Lilladis. Vid Svenska friidrottsförbundets årsmöte 1965 gjorde jag en liten kupp. Just när mötet skulle ta sin början gick jag fram och påkallade uppmärksamhet. Jag kallade fram Lars-Erik Gustafsson som fanns i salongen och höll mitt hittills kortaste tal. Gotlands friidrottsförbund vill framföra sin hyllning till Lars-Erik Lilladis Gustafsson, Gotland, Mälarhöjden och Sverige. Det blev stormande applåder, årsmötets starkaste. Många lyssnare förstår att det gäller olympiska spelen i Tokyo 1964. Sverige sände en ganska stor trupp till Japan. Stickan Pettersson och Kjell-Åke Sörmarka Nilsson i höjdhopp lyckades bra. Men i övrigt var det bara misslyckanden och elände. Så när som får en. Den som alla talade om var en gotlänning, Lars-Erik Gustafsson. Sverige sände två goda hinderlöpare till spelen. Bengt Persson, nu bosatt på Gotland, och så Lars-Erik. Bengt Persson insjuknade tyvärr och kunde aldrig starta. Lars-Erik startade i andra heatet. Han låg inte särskilt bra placerad under loppet, och det såg mörkt ut när sista varvet började. Jag tror att han låg på sjätte eller sjunde plats. Men där började Lars-Erik en fantastisk spurt. Han passerade på bortre långsidan tysken Döring. I sista kurvan Naroditschki i Sovjet. På upploppet först franska storstjärnan Texero och på själva mållinjen Young ifrån USA. Tiden 8.34.2, nytt svensk rekord med 5 sekunder och därtill nordiskt rekord. Bengt Persson höll tidigare svenska rekordet. Herr Jo, Great Britain, vann på 8.33.0 och Lars-Erik 2 alltså, klar för final. I den olympiska finalen där vann belgaren Rolands på 8.30.8, nytt olympiskt rekord. Lars-Erik han spurtade bra även här och det blev en åttonde plats i finalen med tiden 8.41.8. Alla talade om Lars-Erik Gustafssons fighterglöd efter OS. Hela världen älskar som ni vet en fighter. Första gången jag träffade Lars-Erik Lilladis, ja Lilladis det kallas han bara på Gotland, på fastlandet heter han Lars-Erik. Jag träffade honom på slutet av 50-talet. Gode vännen Bernd von Korsvant han ringde. Vi har en tävling på Klintevallen. Har du Einar? Jag har en kompis som kallas Lilladis. Vi har tränat ihop i vinter, ett par gånger i veckan nedanför Galliberget. Det är en rackare att springa. Han och jag blir med på 1500. Jag tror det var 1957. Starten gick och Bernt drog nästan hela loppet. Men på upploppet stack lille Lilladis förbi och vann på cirka 4:13. Den som gladdes mest var nog Bernt. Lars-Erik föddes i Visby 1938, men så flyttade familjen till Stockholm mot slutet av 1950-talet och Lilladis klubb i fortsättningen blev Mälarhöjden. 1958 kom han ner till Viklauterrängen, årets stortävling i terräng, och han vann då juniorklassen. Året därpå, 1959 alltså, var det dags för de nationella rubrikerna. Det var på terräng-SM korta banan i Mora. Lilladis tvåa efter Bertil Kjellevåg, storstjärna på den tiden. Nu blev det uppmärksamhet. Jag ska också berätta lite om genombrottet på hinder. Därför att det kom på Gutavallen 1962. Det var året för Gotlandsspelen, då vi tävlade en hel vecka enligt olympiskt mönster. Med försök på förmiddagarna och finaler varje kväll.
Minnesgoda lyssnare minns kanske till exempel Ove Jonssons sprinterlopp på Götavallen. Men hinderloppet på 3000 meter gällde också som landslagsuttagning och det blev ett oerhört lopp. Med det främsta i topp på årets friidrottsstatistik. Det var det hittills bästa hinderloppet som har gått i Sverige. Affe Björkman vann på cirka 8.53, 2/10 före Lars-Erik. Sen följde Erik Viger, laget Tidenby och Karlsson ifrån Vikingen, alla under 9 minuter. Det blev nu landslaget direkt för Lars-Erik och flera landskampsegrar. Det året vann han också förresten svenska mästerskapet på hinder. Men så kom det stora året 1964 som jag har berättat om. Ännu under 1970-talet har Lars-Erik Gustafsson med framgång kämpat på tävlingsbanan på alla möjliga sträckor från 800 meter upp till och med maraton. Men främst minns vi Lars-Erik för OS i Tokyo 1964 då en gotländsk idrottspojke gjorde sig känd som en stor fighter. Vi är stolta över fightern Lill-Adis Gustafsson. Einar Schmidt om Lill-Adis Gustafsson. Och nu börjar vi närma oss slutet av vår presentationsserie Idrottsfavoriterna. Ni är väl med och lägger er röst. Eller vill ni hellre vänta till efter nästa helg, lördag och söndag, 5-6 januari? Ja, gör det, för då presenterar vi de sista 4. Och de kommer alltså först på lördag och sen på söndag. Och då är tiden 17:45, som vanligt när det gäller sport här i Radio Gotland. Och nu är klockan 17:30. Nu blir det lite helgstämning med den gotländska kören Allmänna sången. Henry Larsson presenterar programmet. Vanligtvis så brukar vi sända gotländsk musik på måndagar i Radio Gotland. Vilket vi för övrigt tänker fortsätta med under det här nya året 1980. Men nu i helgarna är ju ingenting så likt. Så vi bjuder på lite musik idag, tisdag, nyårsdagen istället. Och ni ska få lyssna på en gotländsk kör som heter Allmänna sången. Eller Visby Allmänna sångförening, som, om vi ska vara korrekta. Allmänna sången har funnits länge, men med nuvarande sammansättning har de bara sjungit några månader. De brukar hålla till och träna vid kommunala musikskolan i Visby, och det är där vi har spelat in kören. Den nya ledaren heter Lena Björk, 23 år. Ni ska få träffa henne och Dag Fransén, som också sjunger i kören, senare i det här programmet. Men först några låtar, varav en del är Christmas carols. Först en från 1600-talet som helt enkelt heter Ding Dong. Ding Dong, Merry on Jesus.
Mary's Little Boy Child. Låtarna innan var Ding Dong, God Rest You Merry Gentlemen. Sen kom Käraste Bröder av Bellman och så en låt av Beatlarna Lennon McCartney som heter Blackbird. Det är alltså allmänna sången som sjunger. En blandad kör med blandat musikval och ibland spelar också körmedlemmarna fiol, gitarr och piano. Körens ledare sedan några månader tillbaka heter alltså Lena Björk. Och om hon får sjunga alldeles själv så kan hon låta så här. Yeah.
Så där använde Lena Björk sin röst i En gång i bredd med mig på skivan Mair musik på gotländska. Han som spelade fiol heter Dag Fransén. Lena och Dag bor numera ett litet hus i Helvi. Jag åkte dit för att få prata med dem om deras största intresse, musik förstås. Först berättar Lena hur hon blev ledare för Allmänna sången. Det var en från kören som ringde till mig och sa att de hade ingen körledare och frågade om jag kunde tänka mig att ta över. Och jag sa ja, men sen efteråt så tänkte jag att nej, hur ska jag klara av det här nu då? Vad har jag gett mig in på? Men Dag sa att han tyckte jag skulle åtminstone prova, så jag tänkte att ja, jag går dit en gång och så får vi se hur det känns. Och sen var jag fast. Jag träffade massvis med trevliga människor och jag trivs jättebra med att jobba med dem. Hur många är ni i kören ungefär? Vi är mellan 25 och 30. Jag vet inte exakt, men vi är många. Ni är ju inte någon kyrkokör, men vad sjunger ni för någon slags musik egentligen då, i huvudsak? I huvudsak profan musik. Nu har vi på den senaste tiden repeterat in engelska carols som man får räkna som sakralmusik. Men vi vill inrikta oss på en svängigare repertoar, ungdomlig repertoar. Ja, förutom karlederiet så har sysslar du med lite annan musik också. Ja, det jag sysslar mest med det är väl egentligen folkmusik. Men jag har ju, som man säger, en klassisk utbildning som sångpedagog där man får sjunga väldigt mycket av den konstmusikaliska repertoaren också. Du har pluggat i Stockholm alltså? Mm. Var någonstans då? På Stockholms musikpedagogiska institut. Och där har jag tagit en sångpedagogexamen, och när jag var klar med det så tyckte jag att det kändes lite smalt, så att jag hoppade på en utbildning till som ska utbilda mig till kompanjonlärare, där man går in i klassundervisning och ska jobba med barn tillsammans med den ordinarie klassläraren. Jobba med musik alltså. När är du klar med den utbildningen då? Nästa år. Inte 80, det var, vad blir det nu då? 81. Kan det vara någonting det där att utbilda sig till musiklärare? Skulle du inte hellre vilja ägna dig åt musiken själv? Det får man ju göra samtidigt som man lär andra. Jag tycker att om man tycker om musik så känner man att man vill dela med sig av det. Och har man någonting att ge så man vill så gärna lära andra det också. Jag tycker egentligen inte att man har rätt att bara vara musiker för sin egen skull. Utan att man ska känna att man måste dela med sig av det man kan. Du är ju född i Slite, och innan du nu började studera i Stockholm så var du väl aktiv inom musiklivet i Slite också. Vad gjorde du där för någonting? Ja, jag sjöng i kör i alla Sven Westmans körer i Slite. Och där kan man väl säga att jag skolades för kör av honom, för jag tycker han är väldigt duktig körledare, en av Gotlands bästa. Kommer du att fortsätta med det här karlederiet nu då? Tror du att, känner du att det är någonting som du vill? Ja, det känner jag. Jag känner verkligen att jag har funnit min plats
Men samtidigt så sjunger du själv och du spelar fiol också. Hur ska du kunna kombinera allt det här då? Ja, finns det bara tid så går ju allt. Ja. Har du fått speciell utbildning att leda körer? Mm, det ingår i min sångpedagogexamen. Jag har studerat körpedagogik och körledning i 2 år. Hur hinner du med allting? Du pluggar i Stockholm och så är du musiklärare också. Mm. Jag jobbar i Fårösund och Lärbro och på Solbergaskolan i Visby. Och sen har jag några timmar som kallas för lek med musik, där jag leker med musik med små barn som är från 2 till 7 år. Du behöver aldrig sova då? Nej, det behöver man inte när man är musiker. Och det är få gånger som du sover, då åker du kanske hit till Helvi där vi är nu i ert hus där du bor tillsammans med Dag Fransén. Och där jag har sett att ni har 2 musikaliska katter som trivs bra med er musik. Ja. De trivs speciellt bra med flygeln, har jag hört sägas. Ja, när vi spelar så ligger den lille katten inne i flygeln och njuter av tonerna. Eller om han försöker dämpa dem, det vet jag inte riktigt. Kanske därför han sitter i flygeln. Ja. Dag Fransén, har du ungefär samma bakgrund då som Lena? Att du har studerat i Stockholm också? Ja, så jag studerar i Stockholm nu. Jag har hållit på i 3,5 år med det. Och jag går på SMI också, alltså den här Stockholms musikpedagogiska institut. Och går på fiolpedagogisk linje där. Och sen tar jag lektioner vid sidan om. Och ja, det är en massa grejer jag försöker hinna med i Stockholm. Tar du lektioner eller ger du lektioner? Jag bägge delar faktiskt. Jag har en lärare som heter Pelle Sandklev i Sveriges Radio, i symfoniorkestern. Och sen ger jag lektioner också lite grann när jag är uppe. Vad satsar du på för någonting? Ska du också bli någon slags musiklärare? Ja, just nu jobbar jag som musiklärare på Södervärn, med mellanstadieklasserna där. Och för att det passar väldigt bra att kombinera med mina Stockholmsresor. Och sen så hoppas jag väl att jag får jobb som fiolpedagog och kanske också ha lite timmar i klass i framtiden. Skulle inte du hellre vilja spela på heltid istället för att vara lärare? För det är rätt jobbigt att vara lärare. Och visst är det jobbigt, men jag tror att det är perfekt att kunna kombinera genom att dels få jobba ute som aktiv musiker, om man så säger. Där man då liksom möter människor, man lär sig ny repertoar och man får en massa nya intryck och sånt där av musiken. Och sen, men sen att efter det kunna delge någon annan de här kunskapen och erfarenheterna. Det. Och i och med att man är ute och spelar så får man hela tiden en slags feedback på sig själv vad det gäller att undervisning. Och då kanske både på instrument och i klass. Du är ju med i den här kören Allmänna sången också, där du sjunger tenor. Jag försöker i alla fall. Hur går det med din röst? Den är ju inte så hemskt ljus precis. Nej, det är väl en sån här liten uppskrämd bas då. Så jag vet inte, jag är med väl, försöker starta så gott jag kan i kören. Har du sjungit i kör förut? Ja, jag har sjungit i kör i Stockholm framförallt. Då på den skola där vi går. De jobb ni har på Gotland nu som musiklärare, det är ju vikariat. Men kommer ni att få fast jobb sen när er utbildning blir, när den blir klar? Kommer ni få fast jobb på Gotland som musiklärare? Hoppas kan man ju, men det är inte alls säkert, för att det är ju ekonomin som avgör sånt. Och vad vi vet nu så är ekonomin för musikskolan ganska dålig. I och med att ingen av oss har kompetens för just klasslärarjobb i musik, utan vad vi har kompetens för, det är ju för instrumental och sångundervisning. Så är det just kommunala musikskolan som vi liksom är helt beroende av. Men ni vill satsa på Gotland i alla fall alltså? Ja, vi bodde ett tag i Stockholm och jobbade där och reste hem var 14:e dag. Men det kändes så avigt att bo ingenstans och åka hem 3 dagar var 14:e dag. Det var så avigt och man mådde inte bra. Då känns det väldigt mycket bättre nu när man
liksom man får slita hund och jobba väldigt hårt fysiskt för att klara sig här, men psykiskt mår man väldigt bra. Så nu har ni vänt på det. Ni bor på Gotland men åker upp till fastlandet då. Vilket är mycket skönare. Då kommer man upp till Stockholm och jag tycker man kan... I och med att jag bodde väl 3,5 år i Stockholm så... Efterhand då så tyckte jag att den stan blev ganska vidrig att bo i. Men när man kommer upp 2 dagar i veckan så, här, så känns det riktigt bra. Och därmed lämnar vi Lena, Dag och deras katter i det lilla huset i Helvi. Och vi återgår till att lyssna på allmänna sången. Först är en låt av Bellman som heter Bort allt vad oro gör. Och sen Away in a manger. Och allra sist bryter vi definitivt helgstämningen med en bulgarisk folkvisa som Lena Björk har ordnat ett festligt arrangemang på. Sista låten med allmänna sången var en bulgarisk folkvisa och programmet var gjort av Henry Larsson. Sammanfattningsvis av vår första sändning 1980. Den lugnaste nyårshelgen på hela 70-talet. Nyårsafton var till och med lugnare än en vanlig lördagkväll.
Och trots det hala väglaget så har det inte rapporterats några halkolyckor. Men se upp, var försiktig. Det är mycket halt både på vägen och trottoaren. Hörde ni att åskan mullrade igår? Det gjorde den faktiskt, och det anses som mycket ovanligt så här års. Och så här blir vädret imorgon. Måttlig nordlig vind, molnigt och en del snöbyar. Och det kommer att bli 2-5 minusgrader, och från nu ikväll då kommer det att bli något kallare. Vår första sändning 1980, den går emot sitt slut. Vi återkommer imorgon klockan 17:15. Tekniker Sverker Eriksson och jag, Tommy Andersson, önskar er en god fortsättning. Radio Gotland, Radio Gotland, Radio Gotland, morgon, middag, kväll. Sveriges Riksradio, program 3, klockan är 18. I P1 nu Dagens Eko. En väderrapport 18.30, 18.35 berättar Gabriel Jönsson för Carl Ferman om möten med Wilhelm Ekelund, Anders Österling, Franske Bengtsson och Piraten. Det är det andra av två program under rubriken Anekdotiska glimtar av stora författare.